Hej och välkomna till den här introduktionen av Scratch. Idag kommer jag att gå igenom gränssnittet som finns när man jobbar med Scratch. Och vi börjar med det direkt. Här i toppen så ser ni ett verktygsfält där man bland annat hittar möjligheten att byta språk om det har blivit tokigt. Använda filer och spara filer och även lite verktyg för att jobba med grafiken inuti programmet. Här uppe till vänster ser ni en liten minivy av vad berättelsen eller spelet kommer se ut som när det är klart. Här har man möjligheten att dra runt de olika spritesen som är de här objekten som finns inuti Scratch. Och man har även möjlighet att döpa om sitt projekt om man vill det och starta och stoppa det. Precis under här finns samlingen av alla objekt och bakgrunden som finns inuti miljön. Här kan man till exempel byta bakgrund på sitt spel eller lägga till fler figurer i sin berättelse. Här i mitten så finns det tre saker som man byter mellan i de här tabbarna vid toppen. Det finns dels skript som handlar om att koda själva Scratch, klädslar som är till för att jobba med grafiken och ljud som är till för att lägga till ljud i spelet. Och inuti skript här som handlar om kodandet så finns det också olika kategorier såsom rörelse och utseende beroende på vad det är för någonting man försöker koda. Och slutligen då här uppe till höger så finns det möjligheten att dela projektet samt att se hur projektsidan ser ut på Scratch hemsida. Det var det.